Hej! Idag tänkte jag prata om framtiden och vad vi bygger i framtiden. Till exempel hus eller vägar, eller hur ser vi på framtiden? Vad kommer vara viktigt? En huvudperson som jag tänker på som är jävligt bra på det här är Elon Musk. Jag lägger en länk i beskrivningen med en 40 minuters video där han förklarar liksom vad han håller på att skapa just nu. Jävligt häftigt hur han tänker att vi ska upp i rymden och sådär. Framförallt tycker jag det är bra det han gör med taken. Att han gör solenergistak som är billiga och hållbara, och egentligen mer hållbara än vanligt tak nu för tiden. Däremot så är det en sak som jag inte tycker är bra, det som han jobbar med. Det är de här vägarna under marken som man tänker sig att vi ska göra. Framförallt i LA pratar han om. Där man då skulle bygga ett tunnelsystem. Och han säger att man kan gå hur jävla djupt som helst. Och då ha sin bil, jag visar några bilder. Ha sin bil och sen så kör den kanske 200 km i timmen. Under marken då, till den destinationen som du vill, utan någon trafik, för att det då är så systematiskt upplagt. Det här tror jag inte är smart. Men han är en smart snubbe, jag tror att det är smart, bara för kort framtid. Men jag tycker att vi borde tänka mer längre fram i framtiden. Hur kommer de där tunnlarna hjälpa oss om 100 år? Eller något sånt här. För det tycker jag att vi är jävligt slarviga med. Vi bygger någonting och sen går det sönder och så får vi riva det. Och sen så kostar det oss en jävla massa pengar. Istället för att ha en jävligt bra grundidé, bygger på den. Och istället för att behöva riva ner den och göra någon ny hela tiden, så kan man göra den bättre och bättre. I och för sig är det kanske smart att kunna grävas, som att man kan gräva så jävla djupt. Men jag tror att det där inte är så hållbart om 100 år. Jag tror att det kommer gå för långsamt. 200 km i timmen är alldeles för långsamt i framtiden. Om 100 år då. Och det kommer inte användas. Och då har vi ju en jävla massa hål där i marken som inte används. Vi kanske kan göra något smartare med det. Och använda det till vår fördel. Men jag tror inte det faktiskt. Lite... Jag säger som jag tycker, men det är faktiskt så jag tänker. Vad mer hade jag tänkt på? Ja, internet till exempel. Där har en jävla bra grundidé. Den funkar ju inte alls lika bra som den gör nu. Men grundidén är fortfarande där och går att bygga på. Det går ju alltid att göra internet lite bättre hela tiden. Men grundidén är alltid där. Om 100 år lär vi också ha internet. Men det kommer vara på ett annat sätt. Typ som att bygga vägar eller hjul. Ha en sån här smart jävla idé som kommer vara detsamma hela vägen igenom. Men som kan bli bättre. Stolar till exempel. Men att hitta på någonting som är jävligt, jävligt smart. Det är ju lätt för mig att säga. Men det tror jag är mycket smartare än att bara hafsigt hitta på någonting som sen inte riktigt är hållbart. Det tror jag. Internet är också en del som jag har tänkt på. För jag tror att vi är mycket smartare nu, på grund av då vår erfarenhet, än för kanske 1100 år sedan. Just på grund av internet. Internet tror jag är mycket, mycket större än självaste erfarenheten som vi har av förr i tiden. För att det är så enkelt att få rätt information. Det är skitenkelt att få rätt information nu för tiden med internet. Du kan få information om vad som helst, och oftast, så om du är duktig på att leta efter det, så kommer du kunna hitta rätt information vad du än gör. Därför tror jag det är smart. Och en till grej. Du behöver inte heller verka dum för att kunna få svaren. Eller behöver inte känna dig dum för att få veta någonting.
tidigare, om vi säger 100 år sedan, om du frågar då din farsa kanske, hur funkar det här? Och så då kanske han garvar åt dig och säger, ah fan, det borde du ju veta, eller något sånt här. Man kanske stoppas. Internet, där stoppas du ingenting. Du kan bara söka på det anonymt, ingen vet om det, och sen kan du bara tyst ta reda på det. Därför tror jag att vi är mycket smartare. Jag tror att vi kommer att bli ännu smartare just på grund av internet ännu längre fram. Det var allt jag tänkte prata om idag. Tack, hej!